Du ser bra ut. Bra är väl bra. Men Crazy Quilt är betyg på kreativitet, yrkesskicklighet och hur praktiskt den är, så... Rädda dagen-alarmet! Du ska tillverka den suveränaste superdräkten. Något trendriktigt, sofistikerat, med en känsla av savoir-faire. Ja, okej då. Jag gör vad som helst för att slippa se din nuvarande styggelse till dräkt. Bumblebee, Supergirl behöver det hemliga projektet du jobbat med. Men det är inte klart än! Det spelar ingen roll. Drönare, här borta! Utrustning! Vad är det här? Superdräkter är min specialitet. Nu behöver du inte vara rädd för kryptoniten. Den är sydd med bly. Hänger på det här, så tog jag mig friheten att kolla in några designer. Men Magister Crazy Quilt sa att det skulle samarbeta. Och den där har för lite grönt i sig. Ivy, tryck inte där! Oh! Rädda dagen-alarmet! Kom igen, tjejer! Tur att det här bara var en övning. Grymt mode! Okej, mina vänner, var snälla. Hon är usel på det här. Oh, hej, Wandy! Modernt. Kraftfullt. Modigt. Det hjälper henne. Vi börjar om. Tjejen, vi kan det här. Wow, Barbara. Kan det Barbara? Jag är Batgirl. Fäck nog i halsen. Jag är Batgirl. Jag har alltid trott att jag behöver en partner. Men nu vet jag att det enda som behövs är den rätta dräkten. Det ska bli fantastiskt att bära en dräkt som skriker Killer Moth, superskurken. Till skillnad mot din nuvarande dräkt som skriker, jag klädde på mig i mörkret. Vi var på tillsammans! Det är strax för öppningsceremonin! Ja! Jag vet att Blackfire kommer att älska att få se mina tamaranska kläder. Drönare, svärma! Vad tycker du? Ha! Pow! Slugdräkt på! Ja!